Plot. Ett. Två. Kör. Snabbast väg från start. Ett, skott kom. Två, Teimos V tar rygg. Som trea, tre, Achilles CV. Som fyra, Felicia. Som femma, sex, Lil Ragnar. Som sexa, fem, Bone Will. Galopp för sex, Lil Ragnar. Som sjua, sju, Cavalli. Avslutar gör åtta, Dussy S. Fortsatt i ledningen ett, skott kom. Rygg sitter två, Teimos V. Ut i andra spår finns tre, Achilles CV. Utvändigt sitter nu tre Achilles CV och sätter press på ledande. Ett skott kom. Ser ut att få överta. Fortsatt lite körning om spets, men ett skott kom har fortfarande en hov emellan. Nu sitter tre Achilles CV i ledningen. Ut i andra spår finns sex Lil Ragnar. Upp som tredje häst nu, sex Lil Ragnar. Två Teimos V som fjärde. Med som femte, fem Bone Will. På sjätte plats, fyra Felicia. Det är galopp i ledningen för tre Achilles CV. Hittar travet efter en bit. Rygg finns fortsatt ett skott kom. Utvändigt finns sex Lil Ragnar. Det är galopp för fem Bone Will som hittar travet. Sju Cavalli kommer ut i andra spår. Försöker jaga i kapp här testarna. Diskvalificerad nummer tre, Achilles CV, Minna Söderlin. De kommer in på upploppet. Ett litet övertag. Ser... ledningen finns sex Lil Ragnar som två ute i spåren försöker åtta Dussy S men slår på galopp. Segern gick till ekipage nummer 6, Lil Ragnar med Julia Pettersson på tiden 2.12,4. Två i mål, ekipage nummer 7, Cavalli med Elin Wickman. Tre i mål,
Vi får väl vänta lite grann då med tredjeplatsen. Nej, jag kommer nu. Trea i mål, ekipage nummer 1, Scott Kom med Vilma Dahlberg. Ja, 6-7-1 alltså kommer till höger Julia. Julia Pettersson med Dannero som hemmabana som har vunnit då med 6 Lill-Ragnar. Stort grattis! Tack så mycket! Ja, jag har följt dig faktiskt ganska länge. Du började tidigt på travskolan på Dannero. Ja, jag tror det var 2014. Ja, så då var du med ett tag och det går bättre och bättre. Och är det fortfarande lika kul? Ja, jag tycker det är roligt. Det är lite svårighet nu med den här, då han galopperar ganska mycket. Ja, han gör det. Det sätter kusken på en del prov. Ja. Men det kanske är till och med lite småroligt ibland. Ja, men man lär sig ju. Man lär sig. Blir du arg på han också då när han hoppar? Ja, det blir jag några gånger. Så är det. En märklig detalj. Lill-Ragnar ska ju starta en gång till idag, men då ska du inte köra. Nej, då ska jag låta kusinen vara köra. Är ni kusiner du och Jenny? Ja. Ja, Jenny Djupenström. Skulle hon vara här egentligen bara för att heja på dig idag och så blev hon körsugen? Nej, vi bestämde innan hon skulle få starta ett lopp. Hon skulle få chansen att vinna ett lopp Jenny också. Och om hon inte gör det, då kan du ju tracka hon sen resten av veckan. Stort grattis till det här Julia. Hälsa Jenny förresten. Ja, det ska jag göra. Ja, Julia Pettersson som har vunnit det fjärde loppet Naturliga Norrland med nummer 6 Lill-Ragnar. Lill-Ragnar han ska ut och springa en gång till idag. Då i lopp 8, Solgängets lopp. Men då är det kusinen Jenny Djupenström som får hoppa upp i sulken. Segerdefilering.